Någonting som är väldigt högaktuellt denna dag med tanke då på att vi har vunnit. Sverige har vunnit en Oscarsstatuett. Här där jag är, det kallas Filmverkstan. Det är ett rum, ganska stort rum och väldigt mycket barn. Mellan 6 och 16 år. Det är helt ljuvligt här. Det är en kreativitet och en lust som verkligen nästan går att ta på. Och här kan man då under sportlovsveckan lära sig att göra film, skriva manus, regissera och agera. Och det är som sagt full aktivitet. Git Chenius från Stockholm Filmfestival, berättade ni som står bakom det här. Varför gör ni det här? Det började med Stockholms Filmfestival Junior där vi ville presentera kvalitetsfilm för barn. Och sen var det ju väldigt många frågor som ställdes, så vi tänkte att vi skulle koppla ihop det här med att barn själva gör film. Så då börjar vi med verkstäder på sportlovet, och det har vi både här på Historiska museet och Stockholms stadsmuseum. Och det är från mellan 6 till 16 år, och det är verkligen otroligt kul. Här har vi green screen, man kan arbeta med en animationslåda, man får göra film om vad man vill. Och sen kan man komma med i en minut film som är en tävling, och den som vinner får en filmkamera. Så att vi gör ju det här egentligen för att vi vill fostra nya Oscarsvinnare här, ja, i Sverige. Eller skapa film som blir härlig att se. Du, ja, nämnde för mig innan detta med att förra året blev det lite av ett trendbrott när det gäller den här filmverkstaden, och det var fler tjejer för första gången. Hur är det i år? Vi ser en fortsatt trend på den. Vi får ju, alla barn har ju inte kommit hit, så vi får se hur det blir med statistiken. Men det här är, som du kan se i den här salongen, så är det ju nästan lika många tjejer som killar. Så att det är jätteroligt. Vi ser att det är fler och fler tjejer som lär sig göra film. Och det gäller ju att börja sig tid, för att om vi tittar på de filmer som görs i Sverige så är statistiken 80-20. Så vi behöver fler kvinnliga talanger. Fick vi till det också ett slag för det. Git, tack snälla. Vi ska gå in här och prata lite. Ska vi se vad är det som händer här? Hallå, hallå, hej. Hej. Vad heter du? Ella. Vad heter du? Agnes. Ja, vad gör ni för någonting här då? Vi håller på att göra film. Ja, vad handlar den om då? Jägare. Kan du berätta något mer? Vad jagar jägaren? Den försöker skjuta djur. Oj, vilket våldsamt tema. Va? Hur kom ni fram till själva manusarbetet? Vem var drivande där? Vem var det som bestämde? Du kom på jägare. Ja, jag kom på att det skulle vara lite kul om det handlade om det, om djur. Ja, vad fint. Även fast det är djur som ska bli skjutna. Fast de blev inte skjutna, för det var bara jägaren som klantat sig hela tiden. Och sen på slutet lärde de sig att man inte ska skjuta djur. Jaha, så det fanns en liten lärdom där. Ja, ska vi ta Radio Sverige? Ja, ska vi ta och gå vidare? Ska vi se vad som händer här borta då? Ska vi se. Oj, här var det verkligen fullt. Vad är det som händer här då, grabbarna Grus? Vad händer här? Ja, vi håller på att göra en film. Ja. Yeah. Och där har ni, ska ni klippa det? Ni har filmat någonting här som syns på dataskärmen. Carl Berggren här. Ja, Carl Berggren, vad handlar din film om? Om en bank som blir rånad. Okay. Ja, och jag är med i den, ska ni bara veta. Ja, han är med. Det är Oliver Laucher. Och det, vadå? Har du rånat något eller har du blivit? Nej, jag har rånat. Jag och Felix har rånat en bank. Rånat en bank? Okej. Okay. Är det här flykten från banken vi ser? Nej, det är början. Det är de går in. Och så låter det som att de är så här vanliga människor. Vad är det som är så roligt med det här då? I don't know. Det är kul att vara med i en film. Ja, varför är det då? Ja, jag vet inte. Det är bara kul. Det är roligt att spela in en film, verkar det som. Felix och Rona, yeah! Ja, då får vi se här om rånarna... Kommer rånarna bli tagna på slutet? Har ni bestämt det, eller? Kanske. Bara kanske. Kanske inte. Det får vi se. Ja, okej. Vi har bestämt att de ska tagna. Vi går vidare så här, ska vi prata. De sitter i små grupper och arbetar. Oj, här har vi ju jättemycket. Hej på er! Hej. Hej. Vad glada ni ser ut. Ja. Ja. Är det kul med film? Ja. Vad är det som är så roligt då? Att man har gjort en egen film. Vad handlar er film om då? Den handlar om att det är en blandning mellan läskig och lite cool, kan man säga. Okej. Okay. Och vad händer i filmen då? Ja, det händer lite. Det är så här. Ja, det är lite svårt att förklara. Ja. Ska du förklara lite då? Har ni gjort samma film? Ja, alla vi här har gjort samma film. Vad heter ni då? Elin, Elvira, Aline.
Och i vilket moment är ni nu i det här filmskapandet? Har ni spelat in redan i klippen eller vad händer? Vi håller på att klippa eller lite ta bort några för att vi var i ett väldigt mörkt rum och då blir det väldigt svart. Ja, den är typ bara svart nästan. Hela filmen? Ja, typ i början när i handlingen och sen blir det bara jättekonstigt. Man bara, men vad handlar det om för man ser inte. Var det därför det var lite svårt att förklara vad det handlar om? För man inte ser något? Ja, fast liksom, vi gick till ett ljusare rum senare så att... Okej. Okay. Och vad händer nu då? Vad ska ni göra här nu? Vi ska klippa ihop filmen så att det blir som en. Mm. Och den blir en minut va, totalt? Ja, kanske lite längre men vi vet inte. Ska ni vara med i den här tävlingen? Den här en minut? Ja. Vad tror ni om era chanser att vinna då? Jag vet inte. Kanske sådär eftersom att vi inte fått ihop den. Vi vet inte riktigt hur den kommer bli. Och den är ju svart i början så det kanske är lite svårt att säga just nu. Men vi skulle fixa ljuset sen. Men vi hoppas att det blir bra. Okej. Har ni någon huvudperson i filmen? Alltså det var på, det är ganska många som är det. Hon spelar att hon liksom dikt. Liksom. Ja, och jag och Line är liksom att vi tog nyckeln och... Den heter Nyckens hemlighet. Den verkar ju kanonhäften här. Både lite läskig och lite cool. En sista fråga här och tjejer. Vad går nyckeln till? Det är just det. Den är liksom... Den går inte till någonting. Den... drar oss till skatten. För det finns ett par mynt och då så drar den till mynten. Fast vi har liksom inte kommit så långt så vi ska ju skriva fortsättning följer oss och sen. Är det roligt det här då? Ja. Ja, vad härligt. Tack snälla. Lycka till. Nyckens hemlighet. Framtida Oscarsvinnare. Precis. Jag fick lite så här noir-känsla av den filmen. Ja, lite läskig men ändå lite cool. Så här, och lite så här artig också. Ja. Svårt att förklara, mycket svart och så vidare. Maria, tack så jättemycket för att du begav dig dit. Vi ska säga också, Alexandra, att det är öppet varje vardag. Ska vi dra lite kort fakta där, Gitt, bara snabbt? Klockan 10 på förmiddagarna på historiska då och sen så finns det då pedagoger och andra här som hjälper till och fixar och donar. Så det är lite av ett sportlovstips om man är intresserad av film och ungarna inte har någonting att göra. Mellan 23 februari och då 3 mars. Vardagar 10-13 och sen finns en eftermiddagspass mellan 2-5 också. Mm, och gratis är det va? Ja, det kostar 100 kronor gör det. Så helt gratis är det inte? Ja. Nej. Men... Då fick man med sig lite saker också, sa hon. Ja. Hur som helst, det börjar med en minut. Det tror jag kanske Malik också gjorde en gång i tiden. Hans första film kanske också bara var en minut lång. Ja, det låter helt otroligt. Nej, man måste ju börja med det lilla för att nå det stora. Precis. Tack så mycket, Maria. Tack själv. Ja, hej då.